Bilbo. Und er ist ein Top-Land-Tipp. Oder sonst. Okay, und Film muss mich verraten. Ja, okay. Und so. Jag vill vart här liksom. Så ni har försökt filma ett små klipp. Och jag kommer med en vlogg när jag kommer hem. Fast aj. Nu. Uppsala om inte jag sa det. Och jag vet inte vad jag sa. Men nu ska jag bara fixa vår mig. Så jag det blir snabb spolning. Så nu har vi parkerat i ett parkeringshus och vi ska åka och hoppa nu. Så det kommer inte bli så mycket filmning så vi syns snart. Eller så. Och nu har vi köpt en glass. Har vi? Ja. Och jag tog Oreo cheesecake. Strawberry cheesecake. Nej, hon ljuger för det. Men slut. Ja, som sagt. Filmer du äter? Han sa nej. Han stödde mig. Jag tog Oreo, strawberry cheesecake och cookie dough. Så ja. Så nu har vi kommit hem och ja, jag går till min kanin. Så ja. She grew from the drama. Only wanna do it once real bad. Gonna make that shit last. God forbid something happens. At least that song is a smash. I got so much love. Got so much patience. Learned from the pain. Turned out amazing. Thank you.
jag kom hem då som sagt. Och jag vill bara säga att ni såg ju min kanin där. Och vi har haft barn kaninvakt. Inte barnvakt, kaninvakt. Och många av er kanske undrar varför han är brun. För att jättemånga gör det som ser honom då. Och det är för att han är solblekt. Han vilar på sommaren. Eller han blev inte förra året. Men han är ett år nu. Och det är första gången han blir solblekt. Men jag tänkte i alla fall göra en hal och det är inte så jättestor hal. Och jag glömde en bok jag köpt, en kristallbok. För jag har börjat gilla så här kristaller och blir intresserad av det och allting. Men jag har köpt lite kläder och lite smink. Och den där boken då. Så den kommer jag visa i en annan vlogg. Om när jag får den, för jag glömde. Och min moster tog med den. Men i alla fall, jag vet inte. Och om det blir till vlogger i morgon, jag ska se hur det blir med redigeringen här. Så får vi se hur lång den här videon blir. Om den blir för kort så kommer jag vlogg i morgon. Eller någon annan dag eller någonting, jag vet inte. Det får vi då se. och allting sånt där. Men ja, jag tänkte att börja. Så vi börjar med sminke. Och det här, allt det här jag vet nu köpte jag på Sephora. Som är mitt favoritsminkmärke och det är jättebra smink där. Kanske lite dyrt, men Sephoras egen märke är inte så dyrt. 100 kronor. Det jag har köpt var för över 500. Och jag tyckte det var lite för dyrt. Men jag vill ha de här grejerna och jag behövde dem. men vi börjar med den här. Den här är en rouge. Här står det 1, 2, 3. Och här är dem. Sen bronzer, rouge och highlighter. Och de här var ganska fin. Och den är ganska bra att ha. För då har man liksom allt i ett. Sen nästa gång jag, nästa grej jag köpt var den här. Där är då en rouge. Som är typ tandkräm. Så vad jag kallar tandkräm. Så my life. Jag tyckte den var lite rolig. Så då jag vill testa den. Nästa grej jag köpt var den här. Det här är bara genomskinligt. Läppglans. Bara bra att ha liksom. Jag har en sån här i lite pigment. Det var lite rosa pigment. Så då. Sen köpte jag den här. En liten sån här. Och jag testade vissa saker. Jag testade allting. Förutom den här. Så då den här är lite lilaktig. Sen så köpte jag en handsprit med mitt stjärntecken. Jag tycker också att stjärntecken är ganska intressant. Eller ganska, jag tycker det är väldigt intressant. Och mitt stjärntecken är Sagittarius. Så jag förlorar i december alltså. Så nästa grej jag köpte var en ögonskugga. Och då tar man bort det här bandet. Och sen gör man så här. Och så är den här färgen. Så att, ja. Så, den här grejen jag köpt nu. Nu ska jag börja med kläder. Så jag har köpt. Jag har köpt. Två grejer till fast då vi hämtar dem sen. Jag har köpt 3 toppar. I svart, vitt och blått. Ja, man är som här. Jag kommer inte visa så mycket mer. Så sen köpte jag ett par jeans. Nu ser inte ni, de ser jättebra. Alltså de är så här, det är inte att tight jeans som sitter så liksom. Utan de är lite så här. De är inte prick tight och de är inte helt utsvängda. Så de är typ mitt emellan. Ja, jag tycker de är väldigt snygg. Så att jag. Ja. Vad fan. Okej, en grej jag köpte till. Vad är det här? Tröja som man kan ha på vintern. Den är så skön så.
den är mintgrön. Men ja, det var det jag har köpt. Så att ja. Okej, nu ska jag sova för att jag är jättetrött. Och har inte avslutat videon förut. Men det blir ingen filmning imorgon eller någonting sånt. För den blir lagom lång. Så ja, godnatt och hejdå, syns vi i nästa vlogg eller video. Får vi se vem som gör den. Hejdå!